kort minibiografi. De ser ut så här i kortfällda genom ungefär i stor i sidkortsformat. Och så kan man veckla ut dem och då är det A4-papper och då är det ungefär som ett CV. Eller ja, en minibiografi som jag kallar det. Nästan alla riksdagsledamöter har egna hemsidor och det är uppenbarligen bra på många sätt att ha en hemsida. Utskottet här säger i sitt utlåtande att det skulle vara alltför betungande att hantera minibiografier. Men det är inte något betungande alls, för tanken är inte alls att kansliet ska göra något annat än att lägga dem på hög. Men istället så kommer framtida forskare som önskar skriva examensarbeten eller doktorsavhandlingar. Det är de som ska göra jobbet och de gör det gratis. Så att kansliet ska endast lägga minibiografierna på hög och utan något som helst arbete. Det sägs att det ingår inte i de egentliga uppgifterna för kansliet. Och då kan man fråga sig, vad är egentliga uppgifter? Det är väl sådana uppgifter man har haft länge, men det är inte säkert att de egentliga uppgifterna är de som borde vara. Så jag kan inte se att man bör säga nej till det här. Självklart är det inte obligatoriskt. Det är inte så att någon blir utesluten från adelsmötet bara för att han inte lämnar in en minibiografi. Men framtida forskare kan ha glädje av att se vad är det för människor egentligen som sitter här i adelsmötena. Och det finns ett stort behov i landets universitet och högskolor, framförallt när det gäller examensarbeten, lämpliga examensarbeten. Och jag kan garantera att det kommer ifrån flera universitet kommer det att vara de som vill ha en fil.kand.-examen och vill skriva ihop någonting och då gärna vill ha tillgång till lite uppgifter om vilka det egentligen är som sitter med här på adelsmötena. Och som sagt, det enda kansliet behöver göra är att bara lägga dem på hög och det blir examensarbetarna som gratis ska göra själva jobbet. Och det kan bli ganska intressanta examensarbeten och de kanske också ger en positiv publicitet i Riddarhuset, förhoppningsvis. Jag har här ett 30-tal exempel, dels på sådana här minibiografier och också kommentarer, så att de av ledamöterna som vill ha ett eget exemplar kan komma fram till mig, så ska ni få något av dessa 30 exemplar. Med detta vill jag bara tillstyrka att motionen tillstyrks eller att den antas av adelsmötet. Det är alltså inte frågan om obligatorium, utan bara en liten knuff i en viss riktning som kan vara ge all möjlig spin-off-effekt. Tack. Tack. Är det någon mer som vill yttra sig med anledning av denna motion? Nej, okej. Okay. Jo. Ja, jag heter Stellan Pauli och jag har hållit på väldigt mycket med att revidera stamtavlorna. Och det som framgår i stamtavlorna, det är just vad det är. Det är ju det som motionären nu är ute efter. Och det är ju en vädjan till alla ätter att försöka att hålla stamtavlorna vid liv och att så fort de ändras att ge nya uppgifter. Och då kommer Riddarhuset att plocka in dem i stamtavlorna där det här ju hör hemma. Men att göra några extra visitkort, det tycker jag är helt onödigt. Tack. Tack för det. Är det någon mer som vill yttra sig eller ska vi gå till beslut?
Svar ja. Då föreligger två yrkanden. Dels utskottets förslag till yttrande som då landar i att Adelsmötet måste avslå motionen och dels Karl Lagerkrans bifallsyrkande till sin motion. Jag kommer nu att ställa de två emot varandra. Kan denna propositionsordning godkännas? Ja. Ja. Biträder Adelsmötet utskottets förslag? Ja. Biträder Adelsmötet Karl Lagerkrans förslag? Ja. Jag finner att Adelsmötet har biträtt utskottets förslag. Då vilar vi vidare till utlåtande 11, motion 2 av